Finlandssvenska journalisten Anna-Lena Laurén besökte Ryssland för första gången som 20-åring 1996. Alltså 5 år efter Sovjetunionens fall. Hon förälskade sig omedelbart i människorna och landet som var så exotiskt och samtidigt så märkvärdigt välbekant. 10 år efter sin första resa till Ryssland bosatte hon sig i landet och har sedan dess initierat skrivit för finska och svenska tidningar om Ryssland. Och vi som har haft förmånen att läsa hennes artiklar, vi vet att de är som små noveller. För Laurén, hon besitter den goda författarens blick för talande detaljer och omsorg om formen för berättandet. Skarpökt betraktar hon ett samhälle som har gått ifrån att vara en stenhård diktatur till att vara det ryssarna kallar en auktoritär stat, en sammetsdiktatur. En stat där makten inte längre kan kontrollera information och där människor modigt törs kritisera makthavare trots att det fortfarande är farligt. Hon skriver ofta om komplicerade politiska, ekonomiska eller sociala frågor men utgår nästan alltid från en konkret händelse i sin egen ryska vardag. Det kan vara ett möte i någon butik, ett samtal på bussen eller en utskällning från dotterns simlärare. Sen vidgar Laurén perspektivet och skriver fram en levande bild av ett kontrasternas samhälle och dess invånare. Under en fikastund berättar en gammal danskfödd vän till författaren Conny Palmqvist att hennes far blev skjuten av Gestapo under kriget. Och det blir för Palmqvist upptakten till många års researcharbete kring Helsingörs syklubb. Den grupp danska motståndsmän och svenska säkerhetspoliser som från hösten 1943 till sommaren 1944 lyckades smuggla närmare 1500 motståndsmän och judiska flyktingar från det naziockuperade Danmark till Sverige i en liten motorbåt. Flera av syklubbens medlemmar fick betala ett högt pris för sitt engagemang, men gruppen fortsatte ändå sitt arbete under allt svårare förhållanden. Efter kriget så höll dess medlemmar en låg profil och gruppens existens har därför fallit i glömska. Det är därför en viktig insats Palmqvist nu gör när han för fram dessa sundets röda nejlikor ur skuggorna. Hans bok är en skildring av ett tämligen okänt kapitel i den nordiska krigshistorien. Det är en välskriven och oupphörligt spännande berättelse om modiga människor från alla skikt i samhället. Människor som hade kunnat blunda och slå dövöra till, men som valde att hjälpa medmänniskor i nöd. Glöm nu inte att prenumerera så du får en avisering när jag lägger ut material nästa gång. Och gillade du det här så tryck gärna på gilla-knappen.